Hej alla fiskeninjor, idag är det lördag och jag och min mycket gode vän Felix Frey som sitter här. Där är han, hej Felix! Hallå, hallå, hallå! Hur står det till? Det står bara bra till. Vad härligt! Varför är du så långt bort? Jag vet inte. Jag kan du inte luta dig in i bild här? Där borta är du. Hej! Hej! Felix kom hem till mig igår, vi käkade lite god middag och idag är vi ute och vloggar båda två. Vi tog oss en tur till Marstrand och det gjorde vi helt rätt i. Eller hur? Vi gick emot väderprognosen och chansen då. Det gjorde vi och det blåste 17-18 sekundmeter i morse när vi kom hit. Klockan var 6 vid 6 tiden. Då blåste det fruktansvärt mycket men det var riktigt kul. Vi hade lite simparace och vi hade lite torsk. Ja. Sen stack vi över till Marstrandsön där vi är nu och nu ska vi köra lite grann här så får vi se hur det går. Vad tror du? Jag tror det kan gå bra. Jag tror också på det. Vi kör i alla fall. Yeah! Yeah! Bouncing your whip with that real life shit. Bouncing your whip with that real life shit. Bouncing your whip with that real life shit. Real life, real life shit. Bouncing your whip with that real life shit. Bouncing your whip with that real life shit. Bouncing your whip with that real life shit. Real life, real life shit. Blåser ju fortfarande, alltså storm här. Vi snackar upp mot 18 meter i byarna. Och det är lite tungt att köra här. Jag slänger på en 28 grammare nu för att ens komma ner innan den har driftat iväg här. Innan så körde jag med en 15 grammare Berkeley Flexhead. Och nu kör jag ännu en Berkeley-skalle. Och den jiggen som har fungerat bra för mig hittills idag är en Berkeley-shad, tror det eller ej. Jag har kört med en grub i den färgen och jag har kört med en shad i den färgen och i den färgen. Men det är onekligen grubben som har fungerat bäst här idag. Och varför är det så då? Jag har faktiskt ingen aning. Första gången jag fiskade här var det tillsammans med Anders Likander och han hade bara en jig med sig. Eller han hade många utav samma, men han hade bara en typ av jig med sig och det var grubs, svarta grubs. Nu har jag gått upp till 28 gram en grub och hoppas jag klarar mig ner till botten med det här då. Vi testar, får vi se. Robbo har en fisk. Vilket jävla hugg, mannen. Grymt hugg. Grymt hugg. Ah, en Berkeley shad med en liten törsk. Och lite torsk. Att de kan göra såna hugg då? Att de kan göra såna hugg. Det är galet. Trevliga, små, härliga fiskar. Jag får simma tillbaka tycker jag. Det tycker jag med. I vinden. Jag kan knappt stå här för det blåser så mycket i riggen. Är det? Det blåser på ordentligt. Det har nästan blivit som Simpa The Movie 2. Kommer ni ihåg när jag var här med Fredrik Eliasson i våras och fiskade simpa. Nu är jag här igen och det är mycket simpa som ramlar på. Kolla vad söta de är. Eller söta, de är fruktansvärt vackra de här fiskarna. Och ja, vad ska man säga? Från att det blåste 18 sekundmeter, så bara slänga tillbaka den här fisken. Från att det blåste 18 sekundmeter så är det nu ganska lugnt och det börjar bli jättevarmt, solen skiner. Torsken lyser med sin frånvaro, vi hade ganska bra stund förut, men inte längre. Det som har fungerat bäst idag är en grub från Berkeley Flexhead. Kör på mitt villen 2,0 10-30 gram med min Revo Premiär. Det är känsligt som tusan
Och när det blåste alldeles för mycket förut så körde jag med Willen 15-45. 2,0 också. Med MG Extremen. En 28 grams flexskalle. Och så en Berkeley Rib Shad. Otroligt mysigt det här. Jag tror att Felix... Behöver du hjälp eller? Felix behöver hjälp där borta. Så jag går och ser vad han har gjort nu. Vad han har ställt in med. Vänta lite grann. Jag har jiggat på botten. Ja. Och när man jiggar på botten kring mycket strukturer så ligger det oftast mycket skit längs botten också. Ja. Och rätt som det är så plockar du upp lite gamla tampar eller något annat skit som ligger där och skräpar. Så jag drog på mitt 10 grams spö. Jag har plockat upp en stor tamp. Jag vet inte vad som är på slutet där. Jag vet inte om vi ska orka dra och bli geggiga. Nej. Vi sågar mest upp där. Tror jag. Så jag får ut min krok. Så där ser lite bättre ut. Det där är min penn, filékniv som du skär i gammal tamp med. Det är fan vad den är gjort för nu. Det är väl hardcore penn eller? Det är hardcore. Ja. Redo för lite mer simpor. Jag trodde det var en stor simpa först, men så var det icke. Så du fick icke tampas med någonting annat. Oj, oj, oj. Tack för lånet, min gode vän. Tack själv. I know what you want. The way she moves, she gotta have a socket. I mean, she got that energy. I mean, she got that hybrid. I mean, she got that nuclear. I mean, it's so explosive. There just happens to be so many fish in the sea, but you're so damn fine to me that you're the only one to see. Let's get it. I'm down to climb. Robbo fick precis en riktigt fin på typ ett kilo. Och jag skulle efter, för vi hade någon som följde ytan och jagade där. Vad händer då? Jo, en havsöring tar Berkeley-jiggen och gav mig en riktigt fin fight. Ska se, den sitter bra. En fin Berkeley flexshad, 28 gram skalle, i marsstrand. Shit, vilken fin fjärde. Vad gör man inte? Hej då kompis! Vilket hugg mannen! Bam! Det var trevligt. Det är så det ska vara. En marsrandtorsk på Berkeley. Woohoo! Ja. Du, mitt Willen fick verkligen jobba här. Det var riktigt kul. Den här ska få simma tillbaks. Och det här avslutar i alla fall min dag här på Marstrand. En helt underbar dag tillsammans med min underbart goda vän Felix Frey. Kolla in hans tackelsnack-vlogg. Ni hittar den på tackelsnack.se. Riktigt roligt fiske på riktigt lätta prylar. Ha det gott där ute så ses vi snart. Hej! Anledningen till att ni tittar på det här just nu är för att ni antingen har tittat på Felix vlogg eller så har ni tittat på min vlogg som handlar om exakt samma sak. Våran gemensamma dag tillsammans i Västra Götaland på Marstrand. Hur kändes det att hänga med mig en hel dag? Nej, det var helt fantastiskt. Riktigt balsam för själen att komma ut här på västkusten. Fiska lite simpa, lite torsk och även något annat. Yes, du hade ju turen att få ditt livs första havsöring. På inte vad som helst, en Berkeley. En stor Berkeley-jig med 28 gram skalle. Precis som man brukar fiska havsöring. Absolut, exakt så som man brukar fiska havsöring. Men hörde ni, vad är det som gäller nu för havsöring? Det är faktiskt så här att havsöringen är ju fredad från den 31 september till den 1 april. Så jag skulle inte vilja säga shame on you, för det var en bonusfisk. Och jag måste faktiskt ge dig en stående applåd om jag inte hade kört bil för hur du hanterade fisken. Du gjorde det jättefint och du klättrade även ner för trappan. Ner för trappan för att släppa ner försiktigt så att den fick möjlighet att simma tillbaka och kanske någon kan fånga den 1 april efter leken är färdig. Yes, så är det så att någon av er där ute ens känner för att börja kommentera något tyget om att havsöring är fredat eller någonting. Detta var en bonusfisk så bara step back. Yes. Svårare än så är det inte. Men jag tyckte det var jättetrevligt att du ville komma hit och hälsa på mig. Och jag kände att det var verkligen skönt att göra någonting som inte bara är gädda i
i något vatten eller att det är abborre i något annat vatten. Eller just. Det var eller fantastiskt just. Att komma ut och fiska simpa och lite torsk och känna på lite frisk vind ute på västkusten. En salt dag. En salt dag ute på marsan. Oj vad härligt det varit. Hörrni, tusen tack för att ni kollar. Glöm inte att checka in tacksnack.se. Den är av Sveriges fetaste fiskevideos. Från Freewater Pictures, Fish Echo, mig, Robbo och sen vår underbara, fantastiska rysk som vi vet i helgen när jag tävlar i kajakfiske. Så vem vet, kanske om några dagar dyker upp en härlig kajakfiskevlogg från vår kära Anton. Vår Zeus. Vår Zeus. Vår Zeus. Hörrni, denna grekiska gud. Denna grekiska gud, vår träningsfreak, galne kompanjon och tredje tackesnackare. Hörrni, ha en fantastisk dag, helg, kväll, vad det nu är. Ta hand om er, kärlek. Puss, puss. Puss. Hej.